Hej, var ska du någonstans? Torsgatan 41. Teater Giljotin. Okej. Hur lever livet då? Ja, det är stressigt. Hur är det själv? Hur är det att vara taxichaufför? Det är okej. Någonstans ska man vara. Jag är här just nu i denna roll. Jag som är tillfällig. Typ livets vägnar. Men jag tycker om att vara tjänaren. Det finns en frihet i det. Ja, det kan vara en bra position. Själv är jag olycklig av allt stressande och längtar efter att resa. Någonting kom till mig som ville nå dig till hjärtat. Det sa exakt samma medvetande som ser ut genom dina ögon är detsamma som ser ut genom mina. Vi har bara antagit olika former som tillfället spelar olika roller. Ibland behöver vi gå igenom en rening för att slöjan ska falla. För att vi klart ska se vad vi är bakom alla illusioner. Du, det var det bästa jag hört någon säga på länge. Du verkar ha tänkt en del. Gör du något annat än kör taxi? Jag har arbetat som målande konstnär. Och så har jag forskat på medvetandet hela mitt vuxna liv. Ja, det är nog det jag har gjort allra mest. Mm. Jag skulle vilja träffa dig igen och prata över en kopp kaffe. Jag är upptagen med en föreställning som har premiär om 2 veckor. Och det är jättestressigt just nu. Men kan jag få ditt nummer så kan jag ringa efter premiären när det har blivit lugnare. Ja, det går bra. Du får mitt telefonnummer. Endast på ett villkor. Om du lovar att använda det. Okej. Vi hörs. Okej. Tills vi ses igen då. Hej då.